i Afrika för flera hundra år före Spotify. Då var varje dag för de allra flesta människorna en kamp för att överleva. Där i västra Afrika levde Hasrat, Bens förfader, tillsammans med sin familj i frihet. I can see the stars, I can see the moon, I can see the sun shining above us. I can see the hills, I can see the fields, I can see the birds flying above us. I can feel my heart, I can feel my breath, so good. I can feel my soul, so deep down inside me. It's good. I can feel the wind, it's good. I can feel the rain, so good. I rejoice and dance, so good. In thunder and lightning. So såg aldrig mer den afrikanska savannen. Man tog ifrån honom allt, precis allt, och förde honom över havet, precis som boskap. Man sålde honom till en plantageägare i Georgia. Som för länge sedan hade varit slavar i Egypten. My only hope was the grave, but I heard a story today. Berättelsen om befrielsen från slaveriet under farao förändrade Hasrat. Something is changing my heart, and I feel a brand new start. That's my story. That's my story. That's my story. Slavägarna tvingade honom att fortsätta arbeta. Men tron och hoppet kunde de inte ta ifrån honom.
egendom. Lugn, kära barn. Vi har inget annat val. De tillfångatog Bens förfader Hasrat i Afrika. Han var en av de få som överlevde resan med slavskeppet. Men var det värt det? Var det värt att han överlevde? Var det verkligen värt det? Vi är tacksamma att han klarade sig, annars hade inte vi funnits. Är det bra? Är det verkligen bra att vi finns? God is so is there for you. He will surely see you through. You can hold on to his hand. You can trust in his name. He will always be the same. You can hold on to his hand. Som inte vill kännas vid dig som har makten. Det är Gud som har makten. Hur konstigt den kan låta. Pray on, just a little while longer. Pray on. Pray on, just a little while longer. Pray on, just a little while longer. Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright.
Vakten hade lurat in henne i ett uthus, letade sig in under hennes kjol. Hon lyckades knuffa sig fri. Vakten föll baklänges. Jag fick tag på en hacka. Mamma, jag har dödat en människa. Jag har blod på mina händer. Jag är rädd, mamma. Min älskade dotter, släpp aldrig tron på ljuset. Hur mörkt det än kan se ut. Du måste fly nu, innan de dödar dig. Ge dig iväg! Lyckades fly. Det går många år. Slaveriet förbjuds. Mycket förändras. Men det är också alldeles för mycket som förblir detsamma. Nu flyttar vi oss framåt i historien. Fortfarande finns inte Spotify. Ben är ung. Han har träffat sitt livs kärlek, Deborah. Det är juldagen och vi är i kyrkan. Jesus Christ is born.
Men Gud är god. And I know, my Jesus loves me. Oh yes he does. My Jesus loves me. Oh yes he does. Well he saved my soul. He made me whole. He set my spirit. Here we go. My Jesus loves me. My Jesus loves me. Oh yes. Oh yes, he does. My Jesus loves me. My Jesus loves me. Oh yes. Oh yes, he does. He saved me. Saved my soul. He made me whole. He set my spirit free. My Jesus loves me. Oh yes, he does. To be your slave. Kommer vara som denna. Vad menar du, Deborah? Vi tänder ljus och sjunger om frid på jorden. Men vad gör vi egentligen? Vi kan inte bara sitta och betrakta. Saker måste förändras. Du har rätt. Med kärlekens kraft. Ben, jag tror att det krävs blod. Nej! Lyssna till vad Dr. Martin Luther King Jr. säger! Martin Luther King Jr. är som så många andra pastorer. De är rädda. Jag tar hellre striden att orättvisan varar i generationer. Lyssna på mig, Deborah. Jag älskar dig. Can you lay your hand in mine? Can you trust in what I say? Can you take my hand and never let it go? We'll be there when I'm down and I need a place to hide. Will you promise always be there by my side? Can you lay your hand in mine? Can you trust in what I say? Can you take my hand and never let it go? Breathe with
de blir törstiga. De stannar vid en fontän för att dricka. En skitig och rostig fontän med bokstäverna C-O-L-O-R. Colored only. Men det kom inget vatten. Ben var fylld av glädje och kärlek. Han ville visa att allt är möjligt. Ben gjorde en mugg av ett papper och gick bort till de vitas fontän. Där fyllde han muggen med vatten, gick tillbaka till Deborah och gav henne muggen. Leende tog hon emot vattnet och drack. Hallå där. Mina barn behöver dricka samma brunn som en färja. En man tryckte upp Ben mot väggen. Ben såg över sin axel hur Deborah kom med en planka som hon slog mannen med över ryggen. Deborah, nej! Hon var fylld av hat. Hat mot alla vita som så många år förtryckt hennes släkt. Hat mot den vita mannen som slog Ben. Flera vita män kom springande. De slog och sparkade Ben. Allt blev mörkt. Ben visste inte vad som hände sedan, men han vaknade upp på sjukhuset. Det värsta var inte smärtan av alla slag. Det var att han saknade känsla i benen. Han kunde inte röra dem alls. Min älskade Deborah klarade sig fysiskt. Men vi hade träffat en man tillsammans i kyrkan som var en brandman. Men Deborah, hon hamnade i fängelse. De flesta fångarna var inte förbrytare i ordets vanliga mening. De hamnade i fängelset för att de med icke-våldsam metod hade tågat sjungandes genom staden. De hamnade i fängelset för att de satt sig i de vita avdelning på kaféet. Utan att göra motstånd hamnade de i fängelset. Slagit mannen med plankan så kanske han hade kunnat gå normalt fortfarande. Här i fängelset bland människor från medborgarrättsrörelsen mötte Deborah en kärlek som var starkare än hatet. Här var det inte rädslan utan det var modet som smittade.
Men Deborah hade svårt att släppa hatet mot de vita efter det som de hade gjort mot henne, mot hennes familj och mot den hon älskade, Ben. En dag möter hon brandmannen igen. Han som hade räddat henne undan den vita mobben den där dagen. Även han hade hamnat i fängelset eftersom han hade vägrat lyda order. Han hade vägrat att använda vattensprutan för att stoppa en fredlig ungdomsdemonstration. Ändå pratade han om händelsen utan hat mot de vita. Hur kunde han inte hata, undrade Deborah. Somebody loves you. Somebody cares. Somebody needs your reaching hands. He will always be with you. You can always trust him. So come with me and follow the Lord. Söka upp Ben. Kanske blev det inte av för att hon kände skuld över det som hänt. Eller så var det för att hennes nyvunna vänner från fängelset övertalade henne att följa med till Washington DC för att lyssna på Dr. Martin Luther King Jr. I ain't gonna let nobody turn me around. Turn me around.
not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream today. Jag glömmer aldrig den dagen. Vi var båda där, Deborah och jag, för att se Martin Luther King tala. In this faith, we were able to work together, struggle together, go to jail together, work for freedom, knowing that we one day will be free. Martin Luther King Jr. har rätt. Ben har rätt. Kärleken kommer att segra. Amen.
Det är dags att tro på kärleken som kommer segra. Vi har haft många här i kyrkan som har fått sitta i fängelse. Många av er har fått lida för att vi har stått upp. Vi var också några av oss uppe i Washington och lyssnade på Dr. Martin Luther King Jr. Och budskapet är att Gud kan förändra. Och vi har ju ett ungt par här i kyrkan. Där jag vet, nu ska jag inte gå in på vad de har sagt i detalj till mig, men jag vet att det har varit problem. Och jag vet att den här sången, den skulle Deborah vilja dela, men vi har bett en annan syster i kören att sjunga den. Your Love Jesus såg han sjunga i fängelset, och den här heter I'm giving my life to you. Give Sister Brenda a big hand. Lord, you gave me my life. You wanted me to be free. Lord, you gave me your life way back on Calvary. Thank you.
Det är dags att lämna kyrkan, sister Sarah. Yes! Då är det dags att lämna kyrkan. Vi ses nästa söndag. En dröm om att vi alla ska kunna leva tillsammans, sida vid sida, oavsett hudfärg eller bakgrund, om vi kommer från Syrien, Etiopien, USA eller Sverige. Hans dröm har lärt oss hur viktig varje människa är. Att varje människa har ett unikt värde. Ett värde vi aldrig kan sätta, utan som är oss givet. Yeah.
förfader Hasrat från familj och vänner. De fängslade honom med kedjor, men de kunde inte ta ifrån honom hans röst. Sången har varit en hjälp i alla tider. Precis som hans förfäder gjorde kan vi kämpa och våga tro att kärleken segrar en dag. Och vi får aldrig sluta att sjunga. När vi sjunger berör det. Nu finns Spotify. Det är vår tid. Vi kan minnas Ben och Deborah som unga och vi kan föreställa oss alla i Bens släkt som gått före i kampen. Thank you.